Så ja, vi har Sunster mot Morrow. Vad tänker du just nu? Jag tänker att det kan faktiskt bli en väldigt jämn match. Du trodde att det skulle bli lite ojämnare alltså för Sunsters del, men jag känner att Morrow kan faktiskt ha en ganska bra chans. Så det känns nästan 50-50 för min del. Jag känner att med tanke på Sunsters väldigt imponerande spel i förra stoppet, som var både 3-0 mot Show, 3-0 mot Torsin. Han har visat i andra turneringar att han är väldigt stark mot just Terran. Så jag tror att även om vi såg Sunster som faktiskt förlorade mot Naniwa 3-1, så jag tror att det här kommer vara en helt annan match. Jag tror att Sunster har kanske lite mindre nerver än när han faktiskt spelade mot Naniwa. Jag tror att han har mycket högre självförtroende mot Morrow. Så ja, jag tror att det här kommer bli en match som Sunster har väldigt goda möjligheter att sätta liksom press på spelet, på vart han vill ha matchen, och sen bara liksom ta det varje sekund och se vart det kommer liksom. Ja, men vi behöver inte vänta speciellt länge faktiskt, för redan nu ser vi go, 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 go i chatten. Spelen är nog riktigt redo här. De har väntat sen sina semifinaler. Jag tror att det kan påverka att Morrow spelar sin semifinal mer nyligen, så alltså att han kan vara mer uppvärmd och mer inne i spelet, eller är det en fördel för Sunster som har fått mer vila emellan? Jag tror inte att det är någonting som kommer påverka någon av spelarna jättemycket faktiskt. Som proffs är man van att spela mycket matcher, man är van att ha breaks och så vidare. Så båda spelarna har spelat lika mycket matcher ungefär under dagen. Så jag tror inte att det kommer vara någonting som påverkar jättemycket faktiskt. Där är vi alltså på vägen. Acklan Wastes första kartan. Min direkta tanke är att är det någon kart vi får se mech på, så är det den här. Vi pratade lite om det innan jag och Henning här, att vi undrar huruvida Morrow kommer spela mech eller om han kommer spela bio. Och våran tanke är i alla fall att Morrow kanske kommer faktiskt spela mera bio i den här bäst av fem. Men vi tror även att vi kommer se någon typ av mech, och som sagt, Acklan är en riktigt bra mech-karta, så är det någon karta så är det förmodligen här. Yes, och där är vi faktiskt inne i matchen, och jag kan börja med att presentera vår första spelare här i StarCraft 2, Svenska e-sportcupen. Uppe till vänster som blå terren spelare från Team Property, det är Morrow. Och här nere i det högra hörnet har vi Sturg-spelaren. Han är endast 16 år gammal. Han spelar Team Fnatic. Han är en av Sveriges nya liksom stjärnskott. Han är röd Sturg. Det är Sunster. Och det känns bra. Publiken är med oss. Spelarna är superredo. Vi är hypade här. Och jag tror jag kommer få se en riktigt fin match här. Jag skulle som sagt inte alls bli förvånad om vi får se mech på den här kartan. Den klassiska alltså grejen med Acklan, det är att vi har ganska lätta fyra baser ändå, eller i alla fall tre baser, och sen att gå ut och ta sin fjärde kan vara ganska enkelt. Och sen att bara sitta och turtla på och sitta och vara defensiv på fyra baser och bygga upp sin mech-armé kan vara ganska enkelt. Dock skulle det faktiskt kunna vara så att Morrow kan spela utifrån det här och mindgama lite, kan gå bio bara för att mech är populärt på den här kartan. Vi får se. Sunster måste verkligen vara på med sin scouting, tror jag. Jag tror att det här kommer vara en serie som handlar mycket om just att Sunster ska reagera till lite vad Morrow gör också. Jag tror att Sunster vill bara komma in i ett vanligt makrogame, få kontroll över matchen, och sen från sina tre baser när han väl liksom stabiliserat sig, tror att han kommer sätta mycket press. Vi ser en tidig spåning på det här. Ingen 15 hertz, så ja, Sunster tar det säkra för det osäkra och väljer att inte lägga ner en 15 hertz. Kanske i fördel mot att vara lite rädd för en 11-11 push här från Morrow, men ja, det är inte vad vi ser. Vi ser faktiskt en tidig CC här från Morrow, 14 CC, så ja, ekonomin i nuläget ser väldigt bra ut för Terran-spelaren. Precis, slänger ner det på lowgrounden, alltså visar att liksom hon inte är rädd för någonting. Men vad är det för se från Sunster där faktiskt? Först tänkte jag att ja, men en hatchy, eller en spawning pool för hatchy, det är om han är rädd för 11-11. Men vi har också en väldigt tidig extractor. Det här innebär att hans circling speed kommer vara väldigt snabb. Tror du att han är rädd för en Reaper från Morrow? Jag tror inte att det har med Reaper att göra faktiskt. Jag tror att det kan tänkas vara så att Sunster har kollat upp Morrow och kanske hittat någonting i hans spel som han säger att det här skulle jag kunna straffa. Så han tar en liten risk. Det här är fem kartor, så det finns plats för att ta risker. Så första kartan är faktiskt en bra karta att skrämma din motståndare på. Man brukar ofta som ett proffs liksom tänka, hur ska jag lägga upp den här serien? Hur ska jag få min motståndare att spela som jag vill, så att liksom det här blir så bekvämt för mig som möjligt? Och ett bra sätt att få sin motståndare rädd, det är som sagt att sätta mycket press i början, vara aggressiv, och det är exakt vad vi ser Sunster göra här. Han ska få en tidig gas och kommer förmodligen se en väldigt tidig speed och kanske sätta mycket press i början nu med snabba circlings. Och det kommer ju vara ganska bra för honom nu att, som vi kan se, Morrow har slängt upp sin första supply depot precis vid sin mineralin i sin mainbas, har sin barack upp vid fronten, men alltså ingen mur någonstans i Morrows bas. Så det kan bli svårt för honom att försvara mot en eventuell surging push här. Jag tror han kommer behöva walla av här med en bunker och sen med två supply depots på varje sida så snart han bara kan, om man nu förstår vad det är som kommer, för han har inte scoutat den så länge överhuvudtaget. Ja, som sagt, Morrow har ingen koll på vad som händer på kartan. Han bygger just nu sin bunker och ja, om han inte får lyckas ta reda på att de här speedlingsen faktiskt kommer kunna komma och attackera här och vara ett hot så småningom, så tror jag att vi kommer kunna se
en Sunster som bara springer rakt in i Morrows huvudbas. Och ja, då är frågan, vad kommer Morrow ha att försvara sig med? Jag tror att Morrow, som sagt, om man får upp två depots på varje sida av den här bunkern kommer han vara i en ganska säker position och bara få upp en mur snabbt som möjligt. Men Sunster kommer nog kunna bara springa upp i mainbasen och kolla vad det är som pågår, men välja inte göra det. Spela säkert med sina surglings där. Och Morrow är lite kaxig med sina marines, försöker jaga bort dem, men ja, det ser ut som Morrow kommer försöka hålla en släng mot den här fyra surglingsen. Frågan är surgling speed färdigt om cirka, nu ska vi se min matte stämmer här, 30 sekunder ungefär. Fråga, vi får se om Sunster vill vara aggressiv då, för vi har faktiskt ett väldigt snabbt 3D command center från Morrow. Det här är väldigt makroorienterat ifrån honom. Vi ser faktiskt inga surglings i produktionen just nu för Sunster. Vi ser bara drones och det är nu speeden blir klar. Så om han hade velat göra en attack så hade han behövt ha surglings på kartan just nu. Så ja, det verkar som att Sunster verkligen tar det säkra för det osäkra. Kanske var rädd för någonting som man har sett Morrow göra tidigare och kände att en snabb speed skulle vara bra i det här läget. Men vi ser som sagt en tredje bas för Sunster, vilket var vad vi kanske trodde innan den här matchen skulle vara det som Sunster ville gå för. Så ja, en väldigt säker start för Sunster. Satsade inte riktigt lika mycket på ekonomin, men börjar komma ikapp. Precis, och Sunster vet, har faktiskt ganska bra koll på vad som händer här. Kan se tajmingen på det tredje command-centret. Vet att det kommer komma ut såna här jeepar för Morrow ganska snart som bara kan race över kartan och bränna upp så många surglings som möjligt. Så Sunster vet i princip vad som händer i Morrows bas, förutom att vi faktiskt har Stimpak startat där. Så det är alltså, nu är vi alltså säkra på att Morrow kommer gå förbi i den här matchen, om man inte kommer gå för något väldigt, väldigt konstigt, men det tror jag inte. Vad tror du Sunster kommer välja för tech här efter? Tror du det kommer bli Mutalisk som är lite av hans trademark kanske? Ja, jag skulle gissa att du kommer få se en lair hyfsat snart och kanske dubbla Evolution Chambers också för att följa upp det och bara vara så säker som möjligt och gå för de här uppgraderingarna och gå in i late game. Så jag tror inte Sunster är rädd för att gå late game mot Morrow, men andra sidan tror jag inte Morrow är jätterädd för att gå late game mot Sunster heller. Mutaling, Surgling, Mutaling och Balings snarare tänkte jag säga. En sån komposition som är väldigt bra. Man har hög APM och man är bra på att attackera på mycket ställen samtidigt. Om vi kollar på APM för båda spelarna så Sunster ligger närmare 300 APM hela tiden i den här matchen. Så han är en spelare som är väldigt snabb. Han gör mycket saker samtidigt. Så just Muta och Lynx är en sån här spelstil som passar honom väldigt bra för att få kontroll över matchen. Så jag skulle inte alls vara förvånad om vi ser en lär starta väldigt snart så att han faktiskt kan komma närmare den här spyren så småningom. Där har vi dubbla Evolution Chambers, går ner ganska snart efter de här dubbla Engineering Base i Morrows bas. Morrow går in och så in i 1-1 direkt med ett så här tidigt 3D Command Center och plockar ner även Roxanne till hans 3D bas. Så Morrow kommer gå för den här väldigt klassiska, jag tror jag kan kalla det kanske för Bomber-stil om du har han som populariserat, bara få upp två ganska snabbt för dina Marines, få upp en otroligt hög produktion och sen bara rallya ut med Marine, Mines och Medivacs och försöka trycka tillbaka Sunster. Frågan är om Sunster, jag tror att nyckeln kommer vara om Sunster kan hålla trycket från Morrow och samtidigt counterattacka. Alltså gömma Lynx ute på kartan, försöka springa in, kanske med Banelings också, döda SCVs, döda Supply Depots och störa Morrow. Jag tror att det kommer vara nyckeln. Vi ser sex jeepar röra sig ut på kartan och som vill börja ta reda lite på vad som faktiskt händer på andra sidan kartan. Hur långt har creepen kommit? Kan jag försöka se till att den här creepen inte kommer närmare mig? För som sagt, creep är en sån funktion som Sturgar som är väldigt viktig. Surglings blir så mycket snabbare, det blir som map-pack, liksom, man ser hela kartan. Så ja, det är bra Morrow att börja komma ut och faktiskt känna på kartan med de här jeeparna. Så vi får se om han faktiskt lyckas döda någon creep också. Eller om det bara är för att faktiskt ta tornen och få Sunster kännas lite obekväm. Sex queens ute för Sunster, det här tyder ju verkligen på att han prioriterar högt och sprider sitt creep. Han har alltså tre queens som inte kan ejecta varje hatchery, men han vill pusha ut creepet på kartan så snabbt som möjligt. Det här kommer göra det väldigt tufft för Morrow om han vill pusha ut sen, och han kommer verkligen vara tvungen att välja antingen att stimma in på creep och verkligen committa väldigt djupt, eller att stimma eller att scanna, stör upp creepet och sen går tillbaka. Jag kommer att jeepa faktiskt köra in och plocka faktiskt ut tre creeptumor. Snyggt spelar Morrow, men jag tror inte Sunster bryr sig mycket. Som sagt, sex queens ute på kartan. Jag måste säga, jag är ingen superexpert egentligen på just Terran mot Zerg, men är inte den här läraren väldigt sen för att vara Terran mot Zerg? 10 minuter och läraren är nästan exakt klar om ja, cirka 2-3 sekunder. Det är ganska sent, men istället har han skaffat den här ekonomin. Han sitter på 73 drones i nuläget, så strax är 1-1 klar för Sunster. Skulle gissa på att vi kommer se 2-2 direkt efter. Så hans Zerglings bra, och där går det även den här spyen som jag pratade om hela matchen. Starta nu, så den kommer vara klar om ja, cirka 100 sekunder. Nu pushar Morrow ut på kartan här. Har 1-1 klart för sina Marines. Har Combat Shield på väg att bli klart. Han kommer försöka scanna, stöd upp creepet och bara fortsätta pusha in. Och jag tror att nu, så här 11 minuter in, så börjar Morrows aggression. Och jag tror inte vi kommer få se den sluta förrän matchen är över.
Ja, vi ser alla Banelings målfast just nu för Sunster. Om man får de här Banelingsen, om man kan få de här Banelingsen faktiskt komma fram till Marinesen, så kommer det kunna bli farligt för Morrow. Men det här kommer ju handla mycket om mikro som sagt. Men ja, det är en bra creepspread för Sunster, så det här vinner ju mycket tid. För nu måste Morrow gå runt och först ta bort creepen och sen så kan han pusha liksom. För om Sunster vet exakt vart Terran-armén är, så blir det, då är det väldigt svårt att faktiskt göra en bra engagement. Så Morrow gör ett väldigt medvetet val här. Väljer alltså inte att gå in på creepet och vilja slåss och ta en fight så snart som möjligt och lite på sin mikro. Utan han vill istället spela säkert, städa upp creepen och fortsätta pusha in bara Widowmines på strategiska placeringar. En här uppe vid, på väg mot Sunsters potentiella femte bas, en där vid highgrounden. Men Sunster med att städa upp dem också. Morrow bara clean upp ytterligare lite creep, så har han faktiskt... Han är i en ganska bra position vad gäller creepen och det ser ut som att han kommer göra det här nere faktiskt. Morrow lägger till mera makrobyggnader. Just nu bygger han 4 baracker och en factory samtidigt som han producerar massa enheter och skaffar 2-2. Uppgraderingarna på Sunsters sida är hyfsat i fas med Morrows uppgraderingar, så ingen som har ett vidare större övertag på det avseendet. Men vi ser 10 mutalisker i production tab här, så vi kommer snart börja se en Sunster som är lite överallt på kartan. Precis, Morrow faktiskt boosta in med en drop i mainbasen, men Sunster är så med på det här. Han har Lynx och Banelings vid sin fjärde bas, han har Lynx vid sin mainbas. Han har Lynx ute på kartan, han är med på precis allting och nu kommer Mutesen och städa upp den här droppen. Morrow kommer förlora den första riktigt stora grejen i den här matchen faktiskt, en medivac med sina Marines. Vi ser faktiskt Burrow bli researchad. Jag börjar få lite känsla av att vi kanske kommer se Burrowed Banelings. Vad tänker du då? Det skulle vara riktigt spännande. Vi ser att Morrow har lagt väldigt mycket energi på scans hittills, så han kanske inte vill fortsätta göra det i fortsättningen. Och då kanske Sunster utnyttjar en Burrowed Banelings. En annan sak som är väldigt stark är bara att circling runt kartan för att få vision, alltså för att kunna se vad Morrow gör hela tiden. Men vi har faktiskt en hel del minus som är bara på smartställen. 2-2 kommer klart när som helst för Marinesen. Så om Sunster går in medan han har 1-1 mot 2-2 kommer det bli tufft. Vi har även jeeparna med i striden. De gör faktiskt väldigt mycket. Jag kan både tanka Banelings. Men här rullar Sunster in från alla håll och kanter. Mycket Circling, mycket Banelings. Widowmines gör sitt jobb verkligen. Det ser ut som Morrow kommer att ladda upp med det verkligen booster ut. Banelingsen är nästan slut, men så mycket Circling för Sunster. 2-2 är inte klart än så länge, men det spelar ingen roll. Sunster har 200 supply mot 160 för Morrow push tillbaka. Frågan är Morrow kan hålla det här. Ja, som sagt, Morrow satte sig lite i en fälla och tvingats sig faktiskt retirera i alla sina medivacs. Och, ja, fyran för Morrow byggdes nere på lowgrounden, vilket innebär att den blev kanslad. Så i nuläget så har vi alltså 3 bas för Morrow och ingen extra command center som bygger. Så ja, Morrow har lite satt sig själv i en sits som kanske är lite knepig i nuläget. Han valde att gå ut på kartan och ställa sig i en position där Sunster faktiskt kunde få in en ganska fin surround. Så ja, jag skulle vilja säga att det var lite klantigt kanske av Morrow att ställa sig just i den positionen, men... Ja, vi ser faktiskt att supplyen är fortfarande ganska lika och Morrow gör ett nytt försök här och faktiskt attackerar. Så vi får se om han kommer lyckas få en bättre position den här gången. Det här påbörjas 3-3 för Morrow, så det innebär att om typ 200 sekunder så kommer Morrow ha en riktigt bra position. Han har sina 3-3 Marines. Alla som har spelat Starcraft, de vet 3-3 Marines, de gör ganska mycket skada. Men det verkar som att han pushar redan nu. Bara Widowmines ganska smart, har en choke där, men nu kommer Sunster med så mycket Circlings. Vad ska Morrow göra mot det här? Stimma sina Marines, men det ser inte ut så det kommer tillräckligt. Plocka nog ett fjärde basen, men alla de här Mutesen kommer få medivacsen gratis. Och alla Marines, de bara smälter mot sådär mycket Circlings. Circlings mot Marines ska inte vara en jättebra trade vid lika upgrades egentligen, men det är så mycket Circlings för Sunster så det verkar spelar någon roll. Samtidigt så hade vi en drop i mainbasen, men ja, det var inget som Sunster inte klarade av att hantera. Han förlorade sin fjärde bas här, men som sagt, Morrow sitter på 3 baser. Han har ganska snart slut på mineraler i sin huvudbas, så ja, det här är en Morrow som måste göra någonting i den här matchen. Han har ingen fjärde bas på gång, så han måste attackera nu, han måste göra någonting, men det är så mycket Sunster. Så mycket Circlings här, hur mycket som helst man pushar in där. Fortsätter vara nästan max där uppe på 175 supply och bara pusha rakt in. Morrow har väldigt lite hopp med den här Marinesen. Drar upp för sin ramp upp i bunken och det ser ut som man kanske kommer kunna hålla här. Visar natural, men det är Sunster som pushar tillbaka Morrow, inte tvärtom. Jag skulle gärna vilja se Sunster ta det lite lugnt nu faktiskt, för han vet att Morrow inte har fler än 3 baser. Det finns ingen anledning att attackera upp i en ramp. Det han vill göra nu är att försöka se till att Morrow inte lyckas få den här fjärde basen. Så, ja, liksom, Sunster har snart 5 baser på gång. Så, jag skulle vilja se Sunster liksom, bara ta det lite lugnt och försöka bara se att inte Morrow får en 4, för då kan han svälta ut Morrow så småningom. Bra poäng där, men det var faktiskt Burrowed Banelings ute för Sunster, så det här kan ju komma att bli väldigt viktigt här om Sunster är med. Jag tror inte det är rätt läge att spränga dem, men
om Morrow bara gör ett lite felsteg där så kan Sunster komma straffa honom riktigt rejält. Har faktiskt fått upp sin creeps för det här. Det är många sök som bara sprider creep i början och sen ger upp när Terran börjar starta upp det. Men Sunster har faktiskt börjat sprida igen och här är vi en hel del Mutas med plus ett Carapace, plus ett Weapon. Så kommer gå in och bara demolera den här tredje basen. Döda så mycket så visar det att tvingar i princip Morrow till en all-in mot så här mycket sögning som Banelings. Som rullar in här faktiskt där. Riktigt snygga Widowmines där från Morrow som plockar ut riktigt mycket. Men har han tillräckligt mycket Marines här? 3-3 inte klart än. Men de här Banelingsen, riktigt snygga sprit från Morrow. Det ser inte ut som Banelings kommer tillräckligt. Morrow ställer faktiskt upp Sunsters armé. Men under tiden så är Sunster upp i Morrows bas. Vad är det vi ser, Vipro? Ja, det här är ju det som kanske skulle kalla lite av en base race. Men jag tror att base race kommer sluta ganska snart. För Sunster har så mycket enheter som är på väg. Han har 30 Sörglings i produktionen. Han har mycket Sörglings hemma. Så mutaliskerna på andra sidan kartan står i produktionslinjen och dödar alla enheter som faktiskt produceras just nu för Morrow. Medan han på andra sidan kartan lyckades faktiskt stå emot attacken av Morrow. Så även om han förlorade en bas, både nere i sin fjärde bas och sin femma, så ja, det är ingenting som Sunster inte kan ta tillbaka. Sunster har ekonomi att bygga nya hatcheries. Så ja, Morrow fortsätter droppa, en till dropp i tredje basen. Så vi ser en aktiv Morrow med drops här. Men ja, jag börjar känna att Morrow börjar hamna lite för långt efter ekonomin i den här matchen. Trots att han har gjort ekonomisk skala på Sunster flera gånger nu. Morrow spelar bra, lyckades faktiskt plocka ut både fjärde och femte basen för Sunster. Så han minar just nu bara från tre baser. Och i och med att det dog tredje bas så pass tidigt så börjar den faktiskt bli ganska låg på mineraler här. 400 mineraler per mineralfält kvar där. Inte en jättebra position för Sunster samtidigt som Morrow faktiskt har ett tredje CC, alltså en tredje bas här. Och ett fjärde CC på väg. Så Morrow är en helt okej position tycker jag, men med de här 3-3 såklart. 3-3 mot 2-2, men Hiven är klar för Sunster så han kan påbörja 3-3 när han vill. Missade vi en Baneling detonation här i mitten av kartan? För jag tänkte alldeles nyss säga, jag är lite förvånad att supplyen är så lika. Och helt plötsligt när jag kollade igen så var supplyen 150 mot 190. Så jag tror att det kan vara så att Sunster faktiskt lyckades detonera en ganska stor Baneling-attack här med sina Burrowed Banelings. Och det ser ut som att komma ut i det här. Så mycket Sörglings, Morrow inte bara att se The Widowmites. För om Sunster kommer köra, han har så mycket mutas, 28 stycken och över nästan 100 Sörglings. Det här kommer bli jättetufft för Morrow att hålla. Men Widowmitesen, om de träffar perfekt så kan det ändå vara möjligt. Vi ser faktiskt spawning poolen gå ner nu i mainbasen och ja, det verkar som att Sunster får lite panik här över en enda medivac och lite drops och i nuläget kan han faktiskt inte producera några Sörglings alls. Ja, så det här var mycket tid för Morrow och det var faktiskt en riktigt viktig drop, för jag tror att det hade kunnat vara svårt för Morrow att försvara sig där, men ja, Sunster valde att gå tillbaka och matchen fortsätter. Supplyen är 170 för Morrow och 190 för Sunster, så ja, så fort vi kommer upp på de här 200 supplyen för båda spelarna så innebär det att lite vem som helst kan faktiskt vinna den stora striden. Men Morrow har tagit upp sin nya tredje bas och droppar 5 mules i taget på den och ja, alla Protoss och Zergs vet hur inbar det här är. Alltså, de här robotarbetarna bara plockar hem så mycket mineraler för Morrow så kan bara pumpa ut de här Marinesen. Bygger en Thor mot de här Mutasen, bygger ytterligare Widowmines. Det ser ut som man kommer fortsätta pusha. Trycker tillbaka Creepet och Sunster har knappt saturerat sin fjärde basen, har en femte på väg. Men jag tror att Morrow med den där droppen som dödade spawningpoolen, Spine och drog tillbaka hela Sunsters main armé kan vara en helt okej position ändå. Något som vi kan notera i den här matchen är att Morrow sitter faktiskt på 74 SCVs mot Sunster som nyss hade 60, han gick upp till 67 igen. Så vi har mycket arbetare för Morrow ute på kartan. Annars i det här skedet av matchen så brukar man se mycket command center så man kan bli av med lite SCVs istället, använda mycket mules. Men ja, som sagt, armén just nu för Morrow är inte så stor som man kanske annars brukar se i det här skedet av matchen. Vi har också lite kaxiga valet kanske att bygga ett Orbital Command här vid sin ganska, vad ska man säga, exponerade tredje bas här. Så ja, men han tror verkligen på sig själv, han vill bygga upp det och nu är han faktiskt maxad. Bygger ytterligare baracker i mitten av kartan, bygger ett Sensor Tower. Så här är Morrow som verkligen går in i super late game mode. Kommer alltså att gå upp till inte mindre än 10 baracker och då kan alltså producera uppåt 20 Marines i taget. Det är ganska läskigt. Tror du att vi kommer se Sunster gå in i typ ultralisk så småningom här? Eller tror du han kommer fortsätta med den här aggressiva kompositionen med Lings och Mutas och Banelings? Vad tror du? I och med att han är Infestor på väg så tyder det på att han vill gå in i Infestor och Ultra, en ganska stark late-game-komposition. Dock tror jag att han behöver lite starkare ekonomi för det. För han vill kunna fortsätta bygga Sörglings och Banelings. Så han måste nog säkra upp den här femte basen om han ska kunna verkligen gå in i Infestor Ultra. För nu pushar Morrow och Morrow är faktiskt maxad med 3-3 Marines. Vi ser faktiskt att Morrow är den som faktiskt har satt väldigt mycket press i den här matchen. Och då Morrow går ut så kommer mutaliskarna in på andra sidan kartan. Men nu ser återigen tredje basen för Morrow vara under attack. Och det är mycket SCV som sätter livet till. Command centern dör. Och Morrow avvaktar lite och går tillbaka. Vet att det är farligt att attackera in på creep när man inte har full kontroll över sin armé. Höll på att försöka plocka ut femte basen där för Sunster kommer att droppa in igen. Kommer inte göra mycket skada. Turneringen är för halva hoppet så det kan vara ett potentiellt mål senare. Men Morrow, han bryr sig bara om ekonomi. Han vill stimma in mot den här fjärde basen för Sunster. Eller vågar han kanske inte? Det är mycket, mycket Banelings där.
Vad tror du, kommer vi se mer drops nu mot mainbasen? Det är någonting som Morrow har gjort hela den här matchen. Han droppar på höger sidan, han droppar på vänster sidan. Han pressar i mitten för att bli av med den här creepen. Men Sunster är där direkt, sätter dit nya creep-tumor. Så hela tiden jobbar för att ha den här map-kontrollen. Samtidigt som mutaliskerna försöker att göra den skada de kan. Men ja, jag är lite förvånad att den här matchen faktiskt har stabiliserat sig så mycket som den gjorde. För det kändes som att Sunster hade ett väldigt stort övertag om vi tänker tillbaka 5-10 minuter i tiden. Det här visar verkligen styrkan. När du väl har fått upp 3-3-bedringar börjar inslå den väldigt svår att handskas med. Speciellt för Mutas som faktiskt har 1-3-bedringar med plus 2 attack på väg. Och ytterligare 10 minuter på produktionstabben. Adrenal Glands, Ultralisk armor-uppgraderingen. Så det ser verkligen ut som Sunster. Han är inte heller rätt för att gå in i late game. Nej, precis. Och vi ser att basen nu som spelarna hade från början, de börjar ta slut. Vi har ingen mining i nuläget för Sunster i mainbasen. Vi har närmare ingen mining i andra basen. Tredje basen är färsk, fjärde basen snarare, medan tredje basen också är utminad. Så i nuläget har vi faktiskt 2 bas Sunster mot cirka 2 bas Morrow. Så ekonomin i nuläget är väldigt lika, men båda spelarna försöker ta fler baser. Och det här är något som är oerhört viktigt att faktiskt få kontroll över ekonomin igen. Morrow flyger ner med ett Commands där mot sin potentiella femte bas. Om man får upp ett Planetary Fortress där kan det vara en ganska bra position att pusha från i fortsättningen. Men det kan också bli svårt för Sunster som har sitt jättestora mutaliskmål. Kommer bara gå in, plocka ut Adams, kanske plocka ut ett Sensor Tower. Men här kommer Thorin och den läskar man klumpar upp så här mycket Mutas. Hade gärna velat se Sunster faktiskt bli av med det här sensortornet. För det är sagt, det är väldigt viktigt med att se saker när man faktiskt attackerar in. Så att ha det här tornet är väldigt viktigt för Morrow. För att han har hela tiden koll på om de här Sörglingsen, om de här mutaliskerna är i närheten. Så tornet hjälper liksom till Morrow att veta vart han ska positionera sina armé. Så ja, lite missad opportunity där av Sunster. Men ja, vi ser Sunster fortsätta faktiskt attackera och fortsätta pressa på den här tredje basen. Men det finns turrets, det finns en mina som man lyckas ta ut och vi har även 2 bunkrar med Marines. Så ja, tredje basen står säker här med Thorin. Precis, så Morrow på sina 70 SCVs nu. Han fortsätter att pusha på här, kommer försöka plocka upp en femte bas. Men ja, det är också en position som Sunster verkligen vill pressa med. Så här mycket Sörglings och Banelings. Morrow måste hålla sin main armé här nere, men det är nog en helt okej dag för Morrow om man faktiskt sitter på 5 bas mot 5 bas. Så droppar faktiskt här vid Sunsters fjärde också, kommer dock inte göra speciellt mycket skada i och med att Sunster kommer hela sin main armé. Där kommer bara 2 med iväg, så 16 Marines helt bortslängda. Kanske inte den bästa droppen, men som sagt, varje dropp kan inte vara liksom lika bra som alla andra dropps. Man måste hela tiden fortsätta försöka, och det försöker Morrow med hela tiden. Han har droppat hela den här matchen och ja, Morrow försöker hitta luckor hela tiden i Sunsters spel, men Sunster är där och han försvarar sig. Och vi ser en ganska stor bank för Sunster nu. Vi har 3000 mineraler, 2400 gas. Så fort som den här armén för Sunster faktiskt dör i en stort sett, så kommer vi kunna se mycket enheter av Sunster faktiskt komma tillbaka i matchen. Medan för Morrow tar lite längre tid. Han måste producera sina gubbar en i taget för sina baracker. Och hans ekonomi, han har inte så stor bank. Han har 600 mineraler nu. Så vi ser ett litet övertag här för Sunster i banken i alla fall. Men kollar vi Morrows femte bas, det här är riktigt terrandröm. 8 mules bara droppade på en helt färsk minerallinje och bara plockar hem de där sweet, sweet minerals. Frågan om Sunsters mutes kommer göra mycket skada. 3 turrets, det bryr sig inte så många mutes om, men här kommer också main armén. Thors, Marines som massa Widowmines. Det här är verkligen en mardröm för en spelare med mycket mutes. Jag tror att Sunsters plan här är att ta en stor engage som kan vara till hans fördel med Lingbling muta mot Marine Mine Thor. Och sen efter det gå in i massa infestors och massa ultras och ser en stor tech switch. Men på tal om tech switch är vi här för Morrow. Corvid Reactor, vi kommer att få se Ravens. Ravens och vi har även Hellbets och Blue Flame på gång här. Så ja, vi kommer se alla de här jeeparna som finns på kartan om vi har några nuläget. Vi har inga jeepar på kartan just nu, men han skaffar uppgraderingen och bygger Hellbets just nu. Så ja, vi kommer kanske se Morrow och skaffa lite mer tankiga enheter på kartan. Precis, jeeparna är en väldigt bra, när de har gått igenom den här transformationsprocessen framförallt, där de är en väldigt bra frontenhet emot Sörglings och Banelings, ska tanka väldigt mycket Banelings och rätt bra mot Sörglings också, som vi kanske har märkt, speciellt på Blue Flame. Och med de här Marauders så kommer han att vara väldigt säker emot just Ultras, men här kommer Sunster med en stor attack, jättemycket Sörglings och Banelings som mutas. Det här är en så stor och läskig armé från Sunster, frågan när man verkligen kommer vilja committa till det här. Det är väldigt bra barackplacering här av Morrow, för om man avmovar då med sin sörgarmé här så kommer barackerna vara i vägen. Sörglingsen kommer klumpa upp sig varandra och kanske börja attackera barackerna. Så det är bra av Morrow att han faktiskt sätter byggnader ute i kartan som gör det enklare att hitta bra position. Väldigt bra overlordspel för Sunster måste vi se. Om bara kollar på hans vision så ser han stor del av kartan. Det är därför han har kunnat stoppa många drops för Morrow. Men nu är det inte drops som gäller för Morrow, utan nu är det att pusha ut med hela main-armén. Och det här är väldigt läskigt för Sörgen som inte har gått in i Ultras eller Infestors än, men har dock en väldigt stor bank som du sa. Den här sjätte basen kommer plockas ut och du kommer ju handla med Gage, det kommer handla om minorna och det kommer handla om Banelingsen. Hur bra träffar får de? Ja, vi ser faktiskt att Morrow sätter upp sig lite själv här för att kunna eventuellt bli surroundad. Men vi ser Sunster, ja, lite velig här om man ska attackera eller inte och förlora lite onödiga enheter. Jag skulle gärna vilja se en flank i nuläget, att han delar upp sina med att attackera Morrow från 2 håll. Men ja, vi ser, ja, som sagt, Sunster velar lite.
frågan om man verkligen kommer här nere. Det ser ut som det här. Kommer Strömjus och Banes förhållande. Men så mycket Marines för Morrow. Jag tror inte Sunset kan göra det. Sjukt snygga splits där från Morrow. Men är det för många Strömjus? Snygga hits för Widowmindsen. Men det ser ut som Sunset kommer städa upp den här armén. Wow, vilken match vi har. Samtidigt så är det Ravens och Vikings på G hemma för Morrow. Så jag vet inte vad som händer. Det händer för mycket. Ja, och som sagt, vi ser direkt Sunster uppe på 200 supply, medan Morrow är nere och kämpar på 100-125 supply. Så ja, det här är exakt det som vi var rädda för. Ifall det faktiskt blir en stor strid så är det Sunster som kommer att skaffa tillbaka sina enheter snabbt. Och ja, vad han maxar på, det är Ultralisk, det är Baneling, så det är inte en dålig armé som Sunster faktiskt slänger ut på kartan. Det är ännu bättre armé än den vi just såg. Och han kommer gå upp mot den här femte basen för Morrow. Det här är nog Morrows kanske sista hopp som kommer att gå ner här. Planetary Fortress gör mycket jobb mot Sörmjus, men med 3-3 med Rinald Glenn så gör de så mycket skada. Kommer plocka ut det tillsammans med Mutasen som faktiskt tog en Secret Missile från en Raven, men kommer inte räcka. Morrow går upp med en liten grupp Vikings och Marines och Morrows, men det kommer inte göra mycket mot den här Sunster. Men jag tror att Morrow verkligen sjunger på sista versen här. Han har kanske en chans till, men det ser otroligt tufft ut med fem Ultras ute för Sunster. Som sagt, inkomsten just nu för båda spelarna är någorlunda lika faktiskt, men det är bara på grund av att vi har massor med mules på fjärde basen här. Den kommer snart vara slut för Morrow, vilket också är slutet på hans inkomst. Vi ser en ganska snygg nyxförsök här i alla fall av en Hunter Seeker Missile. Den träffar alla mutaliskerna och ja, vi ser mycket skada på mutaliskerna, men som sagt, i Heart of the Swarm så finns det bra generering på de här, så det kommer inte att dröja länge innan vi faktiskt har bra health på de här mutaliskerna igen. Morrow fortsätter försöka med sina drops, gjorde lite skada där uppe på femte basen, men kommer inte vara tillräckligt. Sunstra hela centimeter, Sunstra hela tiden varit med sina overlords, varit med sina armé och verkligen knäppt deffa de här dropsen för Morrow. Och nu är sex Infestor på väg, alltså Infestor Ultralisk, det är så läskigt att gå upp mot, speciellt om Morrow går in i, som vi sa, Ravens och Thor, som inte är speciellt bra mot Ultras faktiskt. Det här är en sån här situation för Morrow som är väldigt svår att göra bra beslut i, för det finns nästan ingen bra beslut att göra. Vi ser dem ta en femte bas, vilket är egentligen den han kan göra. Frågan är nu, ska man bara sitta och vänta och på att Sunster ska attackera och så försöka försvara sig? Ska man försöka droppa? Nästan vad han än gör så kommer det bli svårt, för det är svårt att droppa när det är så mycket mutalisker på kartan och Sunster har så mycket map-kontroll. Och samtidigt är det svårt att göra en frontattack också, för Sunsters armé är väldigt stark i en riktig strid. Morrows Thors visar sig dock verkligen värda sin viktig guld här. De här Mutasen som har 2-2 är väldigt läskiga, gör mycket skada och kan faktiskt tanka en hel del. Men de här Thorsen lyckas faktiskt hålla dem borta från main-armén än så länge, men ett command så det kommer gå ner helt gratis för Sunster. Det är aldrig fel att förhindra sin motståndare från en mule lite extra. Dock är Morrow faktiskt uppe och mina från den här femte basen, så inkomsten är relativt lika. Då har Sunster även en sjätte här uppe med mycket spines och spores. Så det ser ut som att kommer hålla sig vid liv och hålla sin ekonomi väldigt frisk än så länge. Ja, Morrow fortsätter att klättra upp lite i supplyen, men jag tror att vi har en ganska stor strid på gång här snart. Vi ser Sunster röra sig upp på vänster sida av kartan och vet om att den här femte basen finns här för Morrow. Han vet att om jag kan slå ut den här basen så kommer inte Morrow ha någon ekonomi. Så det är förmodligen vad Sunster kommer vilja göra. Alternativt som man gör nu, han lockar hela Morrows armé till ena sidan av kartan medan han nu försöker attackera med sin markarmé på andra sidan kartan. Så ja, vi får se ifall Morrow kan svara på de här attackerna på alla sidor av kartan. Bra Valor, spring in bara med några av sina Sörglings där in i produktionen för Morrow. Det här kommer vara så jobbigt att handskas med. Addons kommer gå ner, Bunker, Supply Depots kommer gå ner. Då kollar faktiskt både Mines och Thor i mainbasen, kanske i ett försök att försöka försvara en eventuell mutalisk counterattack. Så Morrow kommer hålla sig mainbas där, men Sunster försöker. Det är verkligen Sunster som sätter tonen, som sätter pressen just nu. Och vi bara kollar på banken, 6000 mineraler, 2000 gas. Jag har svårt att se Morrow som kommer kunna komma tillbaka på den här. Snyggt även av Burrow också av Sunster. Burrow alltså Sörglings i mainbasen, som kommer kunna komma upp och harassa ännu senare i matchen. Vi får dock inte glömma att jag tycker Morrow gör ett väldigt bra jobb att faktiskt bara hänga kvar i den här matchen. Jag trodde att han skulle tappa sista andan mycket tidigare än vad nu. Han splittar sin enhet bra, han klarade av att hantera den här runbyen, men vi ser faktiskt en stor attack och nu känner Sunster att det börjar bli dags att faktiskt få slut på den här matchen. 60 Festers med full energi, vi får se om Fungal kommer tillräckligt. Det där är en bra Fungal, men ja, en hel del Marauders faktiskt för Morrow som kommer försöka göra sin last stand här. Kommer att kunna hålla? Nej, Fungalsen är riktigt snygga, så mycket Mutas, mycket Ultras. Minorna är bra, men jag tror det är för mycket Sunster här som dessutom har en så stor bank. Kan remaxa på Ultras, och där kommer GG för Morrow. Sunster plockar hem den första kartan.
Ja, vad säger du, Vipro? Alltså, Morrow gjorde verkligen ett bra jobb att hänga kvar, men det kändes som Sunster var den som satte tonen. Jag håller precis med, men det var egentligen den här Sunsten som jag trodde vi skulle se i den här matchen. Sunster som tar det väldigt säkert i början, skaffar sina tre baser, vill få igång sin harass, vill få kontroll över kartan, har mycket creep överallt, har mycket overlords. Om man satte sig i spelarnas vad de kunde se, så såg man att det var Sunster som hade kontrollen. Han såg större delen av kartan hela matchen. Han var den som var före ekonomin hela tiden. Han var den som byggde på sin bank och som hela tiden tog de bästa striderna. Morrow gjorde ett bra jobb. Han spelade inte dåligt i den här matchen, men Sunster spelade bara ännu bättre. Och det gick väl som du förutsåg ungefär, att Sunster verkligen dominerade. Vad tror du om potentialen av en tidig Viking? Alltså det känns som att bara ha en Viking ute på kartan, kunna ställa upp med overlordsen. Skulle det gjort någonting för senare matchen, eller skulle Sunster bara spela ut sina overlords efter att han hade fått upp sina mutas ändå? Jag tror att en Viking är egentligen alltid bra för att bli av med vad Sunster kan se på kartan. Men med tanke på att vi hade så pass mycket mutalisker på kartan, så skulle de här då kunna faktiskt tagit hand om Viking. Så jag tror att utkomsten i slutet har sett ungefär likadan ut, men jag skulle inte vara förvånad om vi ser en Viking tidigt av Morrow faktiskt, bara för att få liksom trycka tillbaka det som Sunster kan se. För jag tror att Morrow vet också att Sunster vill veta liksom vad det är som händer på kartan, och då kanske Morrow identifierar det här och tänker att då får jag försöka göra någonting åt det liksom. Ja, men som sagt, alltså, han gick ändå för ganska sena mutas i matchen. Jag tycker, som sagt, han spelade väldigt mutalisk fokuserat, med mycket uppgraderingar på honom faktiskt. Inte ofta man ser Sögel som faktiskt går upp till typ 2-3 mutas. Så det var ju snyggt spelat av honom. Men han väntade, som du sa, en sen hive, sena mutas. Hade det kanske kunnat varit något som Morrow hade kunnat utnyttja, den här sena läraren? Ja, jag tänker att det är ganska enkelt att försvara sig just när du har de här banelingsen, just när du har de här mutaliskerna. Så jag tror att The Morrow, som snarare var lite för aggressiv kanske, han kanske räknade med att Sunster skulle välja att täcka tidigare till Infest och täcka tidigare till Ultralisker, men i själva verket så hade Morrow inte så bråttom. Vi såg Morrow tidigt i matchen var attackera och attackera och attackera. Jag tror att vi kanske skulle kunna gynna Morrow ifall han bara tog det lite lugnare, för Sunster vill också attackera, så de möttes liksom på mitten av kartan. Jag tror att det gynnade Sunster i den här matchen. Jag vet inte om det går att ta det lugnare än vad Morrow gjorde faktiskt i öppningen där. Det kändes som att man bara gick in i tre commands och det stod en engineering base så snart han kunde, men Sunster spelade ju också väldigt säkert. Öppnade en spawning pool först, var kanske rädd för en 11-11, jag tror faktiskt inte det alls det omöjligt att Morrow kommer gå för någon sån konstig bild, kanske en 11-11 i någon av matcherna i alla fall. Jag var faktiskt lite förvånad över att se en så tidig speed också. Det är ingenting som jag brukar se i alla fall. Det kanske är vanligt, men inget jag har sett jättemycket förut i alla fall, så... Ja, jag får se ifall det är någonting som Sunster väljer att göra nu i nästa match också, eller ifall det kanske var specifikt då för Akilon. Jag vet inte. Vad har vi för nästa karta? Det är alltså Whirlwind, och det skulle jag gissa ett kartval som Sunster är ganska så nöjd med. Det kan faktiskt vara så att det är Sunster som har valt den här kartan. De väljer ju, den som lägger sista veton får välja första kartan, och sen så väljer man varannan karta. Så det är alltså inte förloraren som väljer nästa karta. Nej, det skulle ju inte alls förvåna mig om Morrow var den som valde Akilon. Dock kanske lite konstigt att han väljer sin mech-karta. Eller han väljer alltså mech-kartan först och sen så går han inte mech på den. Men det kanske också är så att mech inte är speciellt starkt emot Sögen i nuläget, och Morrow helt enkelt föredrar bio. Vi kan ju kanske tolka det här lite som att Morrow känner att jag tänker inte spela mech, jag kör bio på Akilon liksom. Eller så är det mindgames, han kanske försöker få Sunster att tänka jag tänker inte spela mech, jag spelar bio på Akilon. Och sen så kanske han kör mech på en helt annan karta och försöker få Sunster liksom gå i hans fällor. Så ja, jag vet inte, vi får kanske helt enkelt bara kolla och se vad Morrow väljer att köra. Men ja, Whirlwind känns ju verkligen inte som en mech-karta, så jag tror att vi kommer att se kanske en liknande match. För det här är ju, Whirlwind är en stor karta, Mutalisker är bra, det kan vara Sörglings och Banelings som springer överallt. Så jag tror att det är en karta som kommer gynna Sunster väldigt mycket. Men Morrow visade också liksom att han var duktig på att droppa, han hängde med på när Sunster spelade på olika ställen av kartan. Så ja, jag skulle inte vara förvånad ifall det här blir en lika jämn match som förra matchen. Nej, Whirlwind är ju som du sa en karta där det är svårt att göra något konstigt. I och för sig så har jag faktiskt sett Morrows lag Chromat-GRC bygga två baracker på 11 supply i mitten av Visselangatornet. Det är ganska coolt. Han gjort det på Whirlwind? Ja, oj, då två racks Visselangatornet. Morrow har balls. Så vem vet om vi får se någonting sånt spännande. Men där är Morrow alltså tillbaka. Han var tvungen att ta en liten paus. Och nu så kommer vi alltså köra igång med match nummer två här. Sunster leder med 1-0 efter... en ganska fint game på Akilon. Snart kommer vi vara inne på Whirlwind och Svenska Sportcupen, finalen. Det är nu det gäller alltså. Det är nu det gäller, indeed.
Vad tror du, om vi ska gissa lite scores här. Jag tror att Sunster kommer dominera väldigt mycket i den här matchen. Även om jag kanske var lite förvånad att Mora faktiskt hängde i där så bra i förra matchen som jag gjorde. Jag trodde att Sunster skulle kunna stänga igen den matchen tidigare. Men Mora visar att han faktiskt klarar av att spela på samma nivå som Sunster. Så ja, jag vet inte, vad tror du? Alltså, ofta så tycker jag att man ser en matchserie. Eller först ska jag svara på en fråga kanske, att jag... Sunster såg väldigt stark ut, men jag tror faktiskt att Mora kan ta det i ett makrogame också, så 3-2 Sunster får jag väl gissa i så fall. Men det jag skulle säga var att i en match så ser man ganska ofta, tycker jag i alla fall, att det är en spelare som känner sig mer självsäker, som inte alls är rädd för att gå för makrogamet, och den andra som kanske känner sig lite osäker och vill avgöra matchen tidigare. I den här matchen så tycker jag inte att du såg någonting sånt. Båda spelarna känner sig väldigt självsäkra med att gå in i ett makrogame, gå in i late game. Något som vi kan notera det är att jag brukar alltid kolla på när jag känner hur säkra spelarna är. Eller hur bekväma de känns. Det är bara att gå in och kolla på vad ser de på kartan. Och större delen av förra matchen som sagt så såg ju Sunster nästan hela kartan. Det är en sån känsla, även om det inte egentligen kanske är en stor grej nu inför nästa match. Men det känns bra, känslan att liksom haft kontroll över en hel match. Haft kontroll över makrogamet och sen att liksom kunna sätta nålen i kistan och spika igen den riktigt hårt liksom på morgonen. Och faktiskt vinna matchen också. Det är en väldigt skön känsla. Man får bra självförtroende. Och självförtroende är verkligen jätteviktigt när man spelar StarCraft. Och där, på tal om att spela StarCraft, så tror jag att vi faktiskt är inne i matchen här. Och för börja med att presentera vår första spelare, ner till vänster. Röd Zerg från Team Fnatic. Kommer han plocka hem den andra matchen också? Det är Sunster! Uppe här i det högra hörnet har vi Terran-spelaren som ligger under en match i den här serien. Ska han kunna vända det? För Team Property, det är Morrow. Vad tror du? Kommer vi se en command center först här igen av Morrow på Whirlwind, eller tror vi kommer se honom ändra någonting i sitt spel här? Kanske öppna en Reaper, eller vad tror du på Whirlwind? Jag tror command center först inte alls skulle vara speciellt ovanligt, omöjligt här. Dock så i förra matchen så la han inte så stor vikt vid sina jeepar. Alltså, han byggde upp 6 stycken, gasade runt på kartan, där försökte plocka ut lite creep, försökte använda dem i sin main där med tider, men var aldrig aggressiv med dem, ville aldrig gå upp och liksom offra dem upp i mainbasen. I den här matchen på en sån stor karta på Whirlwind så tror jag faktiskt att man vill utnyttja snabbheten på sina jeepar och kanske bygga upp flera stycken, kanske till och med lägga en andra factory och blue flame och sen verkligen försöka göra skada med dem. Det hade varit kul att se i alla fall. Vi ser här på kartan att Morrow har redan valt att bygga 3 SCVs i sin command center, och det här indikerar ju att vi kommer se en command center först, annars skulle baracken redan behövt startas. Så ja, vi kommer se command center först för Morrow, medan Sunster den här matchen faktiskt väljer att lägga ner en hatchery först. Han är inte så orolig på den här kartan för en 11-11, om det nu var anledningen till att han valde att gå den här tidiga spåningpålen. Men ja, jag skulle inte vara förvånad ifall Sunster bara ville öppna riktigt säkert förra matchen och känna att första matchen ska inte dö mot någonting konstigt i alla fall. Nu på Whirlwind känner han sig lite mer säker. Det är 4 spåning locations, så det är lite svårare att göra tidiga attacker. I stoppet i Jönköping där Sunster visade sig väldigt starkt mot Terran, så gick han faktiskt ta hyfsat aggressiva bilds när de matchade, till exempel en stor bust med Roaches, Zerglings och Banelings. Alltså inte någon snabb 2-basgrej, utan han satt på 3 baser och sen bara typ maxade ut nästan på Roaches, Slings och Banelings och bara körde in från alla håll, gasade på verkligen och lyckades helt enkelt döda sin Terran-motståndare där. Så jag vet inte vad potentialen finns för Sunster att vara aggressiv på en kart som Whirlwind, vad tror du? Ja, jag är lite ja, jag vet inte riktigt faktiskt vad Sunster kommer välja att göra här. Jag skulle gärna vilja se om Morrow faktiskt lite tidigare i den förra matchen, just för att det känns som att Sunster som spelare som desto längre matchen kommer, desto bekvämare blir han. Om Morrow får ut lite tidigare jeepar och får lite map-kontroll, så tror jag att det här kan sätta sig lite i huvudet på Sunster. Och det är lite svårare att få den här creepen ut på kartan. Så jag skulle gärna vilja se Morrow faktiskt sätta lite mer press på Sunster tidigt. För förra matchen var liksom... Ingen av spelarna gjorde någonting fram till 9 minuter på matchen. Jag skulle gärna vilja se Morrow faktiskt använda de här jeeparna lite tidigare. Så vi får se nu ifall han väljer att lägga ner en tidigare factory eller om det faktiskt blir en tredje command center än en gång. Det ser ut som det kommer vara en ganska så standard bild här. Jag kommer anser det först, 2 marines och sen in i en factory. Men Reactor skulle gissa att det kommer vara uppföljning på den. Så jeepar kommer det bli. Frågan är hur många, frågan är vad man kommer göra med dem. Om man kommer vilja offra dem för att döda drones. Om man kommer vilja följa upp dem med kanske en banshee eller någonting sånt på en sån här karta. Men det är inget jag skulle gissa på i och med att vi faktiskt såg 6 queens för Sunster förra gången. Och med 6 queens är det ganska lätt att försvara sig mot till exempel alltså som tryck med sina jeepar och banshees. Det är ganska svårt mot queens. Eftersom att det här är crossbone så har faktiskt inte Sunster lyckats hitta showen. Snart kommer hans första Zergling komma fram till showspas och... Morrow. Showmorrows bas såklart, vad dum jag.
Och han ser en bunker och två marines, så ja, han kan kanske ana att det står en command center där, men han vet inte i nuläget. Men vi ser faktiskt Sunster vara ganska orädd. Han bygger queens nu, han har inga gas och tar en tredje bas. Så ja, den här matchen känner han sig inte riktigt lika nervig över vad faktiskt Morrow kommer slänga på honom. Nej, väldigt säkert spel i första matchen. I det här blir det betydligt girig här med tredje basen och Quincy som du sa. Men i och med att vi har ett tredje commander för Morrow som Sunster faktiskt kan, han skulle kunna se det här om man vill offra den här söglingen, men frågan är om man kanske inte kommer våga springa upp där. Men om man skulle se tredje commander ut så skulle han verkligen ha det säkert för sig att han bara kan gå väldigt makroorienterat härifrån. En liten supply block här för Morrow, men ja, det är väl snabbt åtgärdat och jeeparna är på väg. Frågan är vad han kommer göra med dem, som sagt. Ska bli spännande att se. Alltså, vill han verkligen gasa upp och döda drones? För potentialen finns. Ingen hål för Sunster eller någonting liknande. Ja, vi ser faktiskt att Sunster håller på att skaffa gas nu. Han har inte startat speeden, så han kommer förmodligen starta speed ganska snart och därefter sin lär. Så jag ska lyssna på att vi kommer att se en snabbare lär i den här matchen än vad vi gjorde i förra matchen. Men som jag ville i den här matchen faktiskt, så har Morrow valt att vara aggressiv tidigare med jeeparna. Vi är alltså 6 minuter in i matchen och 2 jeepar ute på kartan och börjar ta map-kontroll. Och det här är någonting som jag tror är ett väldigt bra drag av Morrow. För det här kommer sätta mer tryck på Sunster. Han kan inte göra riktigt vad han vill. För nu sätter Morrow liksom en stämpel på den här matchen att jag vill ha kontroll. Spännande spelare för Morrow faktiskt. Som vi kan se så har han inte scoutat den så länge. 7 minuter in. Han har inte rört sig utanför sin bas. Så de här jeeparna som han åker ut med just nu är de första enheterna ute på kartan. Och kommer nu se att ja, men det är alltså crossbones. Alltså helt på olika sidor av kartan. Så det som kommer försöka sätta tryck på Sunster. Vi får se dock om Sunster, han kommer in och kunde se Stim blir researchat, så han vet precis vad det är Morrow håller på med. Det kommer vara Bayer i den här matchen. Och där har vi 3 baracker efter tredje commander och double engineering base. Så precis som bild från Morrow som förra matchen. De här jeeparna försöker poka in, men Queens är där, skrämmer bort dem. Har även en sporkroll på väg som tror den kommer kanslas om det bara var att han ville rädda sin drone där. Jag tycker att båda spelarna scoutade lite åt den här matchen. Det här var första gången som Morrow faktiskt hittade Sunster också och såg den här tredje basen. Och med tanke på allting som Morrow hade sett innan det här då, så spelade han egentligen ganska girigt. Han skaffade det här 3D-command-centret, han skaffade jeeparna och samtidigt 2 stycken e-base som han inte har börjat uppgradera igen. Men ja, Sunster har ju spelat ganska girigt själv den här matchen, så det här är någonting som har funkat bra för båda spelarna. Jag tror att de ligger någorlunda lika i både ekonomi och i liksom tech. Så, ja, vi ser ganska stort lead just nu, 15 för Sunster arbetare. Men det är ganska normalt i det här skedet av matchen. Morrow har ju som sagt mules, vilket gör att inkomsten faktiskt ser bättre ut för Morrow trots att han har mindre civis. Smart spelat här av Morrow. Ta med sig en marines ut utifrån sin bas och kommer plocka ner en overlord som Sunster har lagt ut lite kaxigt här framme på kartan. Så en marines här tar sitt gäng nu. Det gör han faktiskt 4 Widowmines och ett helt gäng marines som är på väg ut nu. Och tillsammans med de 6 jeeparna så kommer han vara ganska viktig i armén, så kommer han kunna trycka tillbaka Sunsters creep lite grann i alla fall. Då frågar han om det kommer göra något nytt eller har det gått för långt redan nu. Vi ser Morrow nu börjar producera sina första medevacs. Han hade sin starport klar tidigare, men var lite supply-blockad och glömde förmodligen bort att starta dem här lite tidigare. Så medevacsen är lite senare än vad de hade behövt vara, men vi kommer snart se Morrow faktiskt få de här medevacsen på kartan, vilket innebär att han kommer kunna göra de här dropsen som han gjorde i förra matchen som faktiskt funkade väldigt bra. Det var dropsen förra matchen som höll Morrow i den, så ja, vi får se vad Morrow faktiskt kan åstadkomma med drops när han inte ligger efter. Morrow rör sig ut på kartan och lägger ner en scan, vilket innebär att han kommer kunna plocka ut en del kryptomers, men det spelar inte jättestor roll i med att Sunster som är creep ute. Håller på att ta en fjärde bara, sprider sina overlords som en gud. Alltså, kolla på den här killen, 16 år och sprider creep hos overlords bättre än vad jag någonsin kunde göra. Alltså, han är helt fantastisk. Ja, jag tror att det är fler som kan sprida creep och overlords bättre än vad du kan göra. Men jag håller med om att Sunster är extremt duktig. Oh, ja. Oh snap. Skott av 4 där, så. Ja, vad tror du? Supplyen är väldigt lika, arbetarantalen är väldigt lika, upgrades är väldigt lika. Det är en väldigt lika match. Sunster är väl den som är på aggressionen i nuläget, men jag tror att nästa strid kommer avgöra väldigt mycket vem som senare i matchen kommer vara den som faktiskt ligger på. För ja, snart kommer de här arméerna så småningom behöva slåss någonstans på kartan. Och den som kommer gå segrande i den striden kommer vara den som sätter tempot förmodligen hela matchen därefter om ingen gör några misstag. Morrow hade potential att kunna ta ett uppgraderingsövertag med sina tidigare engineering base, men startade inte 1-1 direkt och nu nästan helt missat sin armory timing. Alltså armory är typ halvklart nu när 1-1 har varit klart en helt, ganska bra stund, så han kom in startade 2-2 innan Sunset 2-2, är snart en fjärdedel klar, så han kommer att ha ett uppgraderingsövertag och det kan vara ganska stort i en sån här matchup i och med att både Marines och Sörgnings blir så mycket bättre uppgraderingar. Vi ser Mutalisken ute på kartan och i nuläget är den faktiskt i mitten av kartan och inte på i Morrows minerallinje. Men vi får se här, Sunster försöker pressa och Morrow är faktiskt ute mitt i kartan nu. Det är lite farligt, men ja, Morrow fattar att det här är liksom ett hot, så han faller tillbaka lite till en choke. Men ja, vi får se här ifall Sunster kommer lyckas stänga in Morrow här i mitten av kartan och attackera från många olika håll. För det är exakt vad Sunster är ute efter.
nu. Han vill attackera från en så stor cirkel som möjligt och sen klämma ihop Morrow i mitten så att de här Banelingsen kan faktiskt komma fram till Marinesen och göra den här skadan som Sunster är ute efter. Därför är det så svårt på shoot på en karta mot Whirlwind, speciellt mot spelare som har gått för sex queens. Alltså du kan spela creepet så mycket, du har så bra vision på kartan och du framförallt så måste terrängspelaren, om man vill ställa upp creepet innan så kommer det ta så lång tid innan han kan pusha ut. Och i och med att Sunster har så stora mer, det är nästan maxad, så är det en fantastisk position. Men vi ska inte glömma bort Morrow, sitter faktiskt på 81 SCV, så Minder för fullt tre bas, har ett fjärde commandset på väg, så hans makro går inte av för hackor heller alltså. Måste säga att 81 SCV är nästan att göra lite för mycket. Kanske inte riktigt nödvändigt att ha 80 SCV på tre baser, inte heller på fyra. Man brukar oftast inte vilja ha mer som Terran och Protoss, kanske 70 SCV, 70 probes. Men ja, jag missade faktiskt här i mitten av kartan, jag missar inte, men jag var lite upptagen i allt annat. Vi såg Mutaliskerna ta ganska stor skada från Widowmine, så vi har en stor attack och Sunster, han attackerar, han har ingen surround, men han jagar Morrow, och Morrow springer och det är mycket Sunster kvar. Supplyen är fortfarande ganska lika, men ja, det är bra spits här av Morrow. Wow, Morrow splittar riktigt snyggt. Det ser ut som att kommer kunna ställa upp Sunsters Mutas här. Morrow har en comebacken här. Dock har vi mycket sögningsproduktion för Sunster, men Morrow pushar tillbaka. Sunster är för första gången i den här matchserien. Har Marines som Mines och en Thor på väg. Det ser ut som Morrow faktiskt kommer att kunna ta tillbaka det här, tror jag. Ja, något som jag tycker är väldigt bra i den här matchen som Morrow gör, som han inte gjorde i förra matchen, det är att lägga ner en fjärde command center mycket tidigare. Jag skulle gissa på att han kommer antingen göra den här till en Planetary Fortress ganska snart, eller faktiskt göra den till en Orbital Command. Men förmodligen en Planetary Fortress för att vara lite mer säker mot Ling Runbys och så vidare. Men ja, sen Sunster också har förändrat lite i den här matchen. Han väljer att gå till en Hive mycket snabbare. Förra matchen satt han väldigt länge på bara Surlings, Lings och Mutas. Så ja, det känns som att båda spelarna har valt att göra saker lite annorlunda i den här matchen mot förra matchen. Känns som bildsen är ganska lika, men bättre för båda spelarna. De har liksom anpassat lite bättre efter sin motspelare. Faktiskt Command Center 5 och 6 på väg här från Morrow. Vi har Hiven på väg som sagt för 3-3 tror jag. Och 2-2 kommer klart för Morrow precis nu, så nu är det lika i uppgraderingar. Morrow kommer kunna starta 3-3 innan Sunster om man så vill. Jag undrar om Morrow är medveten om att han har 83 SCVs. Jag skulle inte riktigt vara lika kaxig som han är ute på kartan när jag vet att jag har en så mycket mindre armé än vad man kanske annars skulle ha. Jag tror att i nuläget så skulle det inte vara så himla dumt för Morrow att bara chilla lite, eller alternativt faktiskt bli av med lite SCV så att han får en större armé. Men ja, om man kollar på den här armén i mitten av kartan, den är inte jättekaxig faktiskt. Den är inte kaxig, men den har enheter ute vid sin rally point här vid sin natural. Den har enheter vid sin tredje bas som försökte försvara mot Mutas också. Så Morrow, om man bara lägger ihop armén så tror jag att han definitivt ska kunna slåss mot Sunster. Och som vi kan se, så viktigt det är i sög mot terren, har vi uppgraderingsövertaget. Ja, det är nästan inget uppgraderingsövertag alls. 3-3 kommer att bli klar ungefär i princip samtidigt. Så ja, det är hur jämnt som helst det här. Vilken match vi har! Och jag ser faktiskt en av mina favorituppgraderingar, Zerg. Så länge som inte jag är i matchen så är det okej att man går Burrow och skaffar de här Burrowed Banelings. För ja, det leder till att väldigt mycket Marines kan få sätta livet till om man är lite oförsiktig. Så ja, jag hoppas att vi ska se lite Burrowed Banelings här ute på kartan. Och ja, vi ser faktiskt Sunster vara aktiv med sina Mutalisker. Döda mycket SCVs här faktiskt, men ja, jag tror snarare att det hjälper Morrow faktiskt än en tvärtom, för ja, Morrow hade lite för mycket SCVs. Nu är han nere på 72-73 workers, så ja, det här är mycket bättre än att faktiskt sitta på 85 SCVs skulle jag säga. Morrow har inte droppat speciellt mycket, har den här uppe vid Sunsters potentiella femte bas, men att den istället tagit femte basen här nere. Morrow, jag tror han lyckas komma in och scouta där, ja det gjorde han. Och ja, Morrow har placerat ut Widowmine smart över kartan, det är något jag verkligen gillar. Lite som du sa att Sagan kan placera ut Bird Banelings, men ja, Terran har ju nästan samma saker med sina Widowmine, så kan döda en hel del av Morrows armé. Widowmine är dock väldigt mycket enklare att se än vad en Burrowed Baneling är. Jag tror inte ens man kan se en Burrowed Baneling, så ja, jag kan ha fel där, men ja, jag tror att vi kommer kunna se en hel del stora strider här med Baneling som faktiskt sitter nedgömda i marken. Men vi får se, Morrow är på krigsstrigen nu, så ja, dra med den här creepen, vilket är väldigt viktigt. Inga Widowmines på den här armén, det är en Thor, det är tre jeepade, två medivacs, men kör bara Marines. Och Marines som snarare 3-3 uppgraderingar, de kommer vara riktigt läskiga för Sunster. Vi kan se på Morrow som Maka lägger till ytterligare fyra commandsen. Den här killen är nästan galen i de här commandsen. Vi har så mycket arbete som möjligt, så mycket bas som möjligt. Det ser ut som han försöker pusha in mot Sunster, men han deffar. Och om man kommer kunna få ut de här ultrasen med 5-3 uppgraderingar så kommer det vara läskigt för Morrow. Han behöver göra skada än dess, tror jag. Jag tror att Sunster letar position hela tiden. Han har splittat upp sin armé på två delar av kartan och bara väntar på att försöka locka Morrow in mot sig så att han sen kan få Morrow liksom och göra en liten macka över Morrow där så att han kan attackera från alla håll samtidigt. Morrow har inte riktigt fallit för det här än, men vi ser att Sunster försöker, han letar position och vill slåss, och Sunster har den här stora banken som han hade förra gamet. Han har 4500 mineraler och 1000 gas. Kanske inte riktigt lika rik i gas den här gången som han var i förra matchen, men han har fortfarande
väldigt mycket pengar, så jag tror att Sunster vill slåss och liksom mucka lite med Morrow nu. Men Morrow, han vill verkligen för stor bank också sitta på 70 civis, men en 9 command center, vilket kanske inte är speciellt normalt att ha så mycket civis och command center, så han vill verkligen bygga upp sin bank också. Stänger vägen hela Marines på drops här, men det kanske är helt klart bara för att hålla Sunster lite rädd, hålla Sunster hemma. Drop kommer bli uppstallad här uppe vid Sunster potentiella, vad blir det, sjätte bas kanske. Men ja, Sunster gör ett väldigt bra jobb med att sprida ut sin armé, har Surgings och Banelings i varje bas, är helt klart redo för de här dropsen. Även snyggt av honom här att han har faktiskt några queens i varje hatchet som han jäktar, men förutom han har faktiskt 3 queens här med full energi. Så om Ultras kommer ut så kommer han en hel transfuser som var jobbig med. Något som man kan kolla lite på vad Sunster har gjort den här matchen jämfört mot förra matchen är att på hörnbaserna så har han valt att lägga upp spinecrawlers nu, även sporecrawlers i en av dem. Och det här är något som man inte hade i förra matchen, och då tog han väldigt mycket skala mot dropsen. I den här matchen har Morrow försökt att droppa flera gånger, men det har varit mycket svårare nu för Sunster var redo på att Morrow är väldigt aggressiv, så han har valt att liksom förändra sitt spel lite. Han har valt att istället för att inte ha någonting som faktiskt kan försvara över baserna så att han hela tiden måste springa dit, så han valt att faktiskt lägga upp lite static defense så att det ska vara enklare. Bra att spela båda spelen. På tal om static defense har en hel del för Morrow här faktiskt. En hel massa missile turrets, totalt 22 stycken utspelade över baserna, så en hel del mindre har lagts på det. Men här kommer faktiskt pushen in med main armén. Jeeparna är kvar från början av matchen. Bra spelat och har faktiskt hållit dem vid liv. Men här kommer Linksen, här kommer Marinesen och Thorsen. Jag tror inte att Thorsen måste vara i fronten. Bra split här av Morrow, men kommer över tillräckligt. Så mycket Banelings som faktiskt bara spränger upp alla Marines. Det ser ut som Sansa kanske städar upp Morrow sig mer. Thorsen kommer inte göra mycket mot Sörgningsen, men nej, håller Morrow det här? Vi såg även en liten engagement i mitten av kartan med Mutaliskerna, men Mutaliskerna hade väldigt mycket bättre nummer, så vi såg att Mutas lyckades vinna i mitten av kartan. Sunster lyckades vinna på nere vid sin expansion. Expansionen lever, dronesen dog inte och Morrow blev med hela sin armé. Vi ser Sunster 200 supply, Morrow 145 supply, så ja, just nu så är det Morrow som känner pressen. Då kommer Morrow en ganska stor bank, så han kommer nu kunna remaxa hyfsat enkelt. Har faktiskt en hel del Marines ser ute som kartan som försöker vara jobbiga, men kommer slänga upp lite Plenty Fortress. Dock inga static defense från Plenty Fortress än så länge, förutom vid de här baserna här nere. Men den kommer nog bli uppsatt av Sunster. Han kommer köra in med sina Links och Banelings som mutas, skulle jag tro i alla fall. Ja, det kommer de, och kommer försöka plocka ut den här basen för Morrow, vilket är ett bra drag för Sunster. Kommer försöka hindra Morrow och få upp så mycket ekonomi som möjligt. Och jag tror inte Morrow kan gå in på det här. Måste spara upp sina, men måste spara upp ett stort antal Marines. Ja, det är ett riktigt bra spel här av Sunster. Vi ser att han lyckas bli av med den. Han lyckas inte döda commensen. Jag använder dem och faktiskt ser, oj, jag måste döda den här också. Vill att Morrow ska ha så lite ekonomi som möjligt, men ja, vad vet Sunster? Det finns hur mycket commensenter som helst på kartan, så Morrow flyger genast ut med ett nytt commensenter. Men den här gången är det som sagt inte ett Planetary Fortress, så det kommer bli väldigt mycket enklare att faktiskt mucka med den här basen. Och ja, det verkar faktiskt som att ett till Orbital Commensenter måste sätta livet till här. Absolut, Morrow har faktiskt gått in en hel del baracker med Tech Labs och lägger sig till den andra starport. Jag tror han försöker bli beredd på den här tech-switchen som kommer att komma för Sunster, oavsett om det är Ultras eller Broodlords. Det är Ultras som vi kan se på produktionstabben. Och frågan är om Sunster, som du sa, har han kanske för mycket makro och för stor bank? Vi ser att Morrow har remaxat, men hans bank är precis slut. Hans tredje bas är utminad, hans natural och main är utminad. Hans fjärde har inte så jättemycket mineral kvar heller, så det ser ut som Morrow är i en tuff position. Han måste nog säkra en femte bas och försöka göra, men vi har en Burrowed Sogling här för Sunster, så det kommer bli tufft för Morrow. Jag gillar dock armén för Morrow. Om du kollar på supplyen och så kollar på hur mycket arbetare det finns. Nu börjar vi se den här mer vanliga Terran-armén. Morrow har så här mycket Orbital Commands att han klarar sig ekonomiskt med att ha mycket mindre arbetare än vad Sunster har. Så i nuläget så är armén mycket större för Morrow än vad den är för Sunster. Så jag tror inte att vi ska räkna ut Morrow i den här matchen än på ett tag, även om vi ser en väldigt stor bank för Sunster. Så länge som Morrow faktiskt lyckas ta bra strider nu så, och är kostnadseffektiv med den här armén, så är den väldigt stor och den är väldigt läskig. På tal om den läskiga armén så är den faktiskt på väg här emot Sunsters femte bas. Kommer kunna plocka ut dem med alla de här queens med mycket energi, det är viktigt. Om de hade kunnat komba med Ultras hade det varit jobbigt för Morrow. Ja, vi ser faktiskt Sunster var ur position, och det är någonting han faktiskt inte har varit förut i den här matchen. Samtidigt på andra sidan kartan så droppar Morrow, men ja, som vi pratade om tidigare, det fanns spinecrawlers, det fanns sporecrawlers, det var enkelt för Sunster att försvara sig, men ja, han fick sätta en bas till livet på den här basen, den dog helt enkelt. Så ja, bra Morrow att lyckas gå ut på kartan, plocka en bas och gå tillbaka utan att förlora någonting. Det lade faktiskt upp en trippeldropp där emot Sunsters fjärde som blir utplockad av Sunsters main armé, så kanske inte det smartaste av allt. Jag tror inte han har råd att slänga bort speciellt mycket mer. Nu är Sunsters någonting som jag har stångat lite av honom i den här matchen. Han försöker göra en motattack kontra lite, men det kommer inte bli tillräckligt. Morrow städer upp det där, men nu har vi Ultras ute på kartan. Ja, vi ser att Sunster letar position nu igen för att försöka slåss med Morrow, men ja, jag tror att som sagt, som vi sa förra matchen, jag tror att det är enklare för Sunster att alltid vänta på att Morrow ska komma till Sunster, och istället bara försöka se till att ekonomin för Morrow hela tiden är sämre än vad den är för Sunster.
Och det är exakt det vi ser här faktiskt. Så fort Moro försöker ta en ny bas så är Sans där och försöker straffa Moro. Och Moro har som sagt svårt att attackera i de här positionerna. Så ja, vi ser Moro hela tiden få kämpa för att faktiskt ta fler baser. Och om det här fortsätter så kommer ekonomin bara fortsätta att växa för Sans där, medan den fortsätter vara låg för Moro. Vi ser faktiskt en väldigt stor skillnad i bankerna i nuläget. Det gör vi, men det är ändå en väldigt jämn match tycker jag. 143 mot 143 Army Supply, helt lika. Och även om Moro har blivit av med delas vis, bygger han faktiskt 9 i taget just nu. Så han kommer kunna remaxa utan problem. Har en hel command center också. Så Moro är inte alls ute, han dubbeldroppar uppe på kartan. Så Moro fortsätter sätta tryck på Sunster. Jag tror den måste göra, han kan inte bara sätta tillbaka mot Sunster. Vi ser fortfarande Sunster bygga tillbaka Mutalisker. Så i nuläget har han 26 Mutalisker. Så han vill fortfarande ha den här map-kontrollen med Mutas. Han vill kunna mucka med Moro överallt på kartan. Och ja, jag tror att det här är spelstil som Sunster helt enkelt föredrar, istället för att skaffa mer infestors och mer ultralisker, kanske till och med broodlords. Istället så vill han ha den här aktiva armén på kartan, snabba enheter. Det är det exakt han har nu med ultralisk, sörgling som utalisker. Går in och plockar ut en hel del civis. Thorsen är där för Morrow och det är tillräckligt för att skriva bort Sunster för stunden i alla fall. Men dubbeldropp ut vid Sensors nyaste bas. Om den här kommer gå ut så skulle jag säga att Morrow faktiskt är en ganska bra position. För Sunster minar ingenting alls förutom från den här basen. Och Morrow kan snipa hatchet och det gör han. Så han är en fantastisk ekonomisk position. Morrow, är comebacken påbörjad? Ja, det är en fråga som vi bara får vänta och se innan vi besvarar. Men samtidigt som Morrow gör det här på andra sidan kartan så försökte Sunster faktiskt hitta position för att attackera Morrows bas istället. Men Morrow, som sagt, han var där med sin armé. Sunster kunde inte springa upp för en ramp när Morrow har en defensiv position. Så ja, det här är en trade som Morrow var riktigt nöjd med. Och i och med att Morrow lurar upp Sansers huvudarmé där uppåt på kartan så hade han kunnat ta position med sin armé här nere, men väljer att inte göra det. Står istället i sin bas, väljer att ta det säkra för det osäkra. Och som vi kan se så har han alla de här fina ringarna på minikartan. Alltså det innebär att han kan se nästan halva kartan han också och se precis var Sunsters enhet rör sig. Dock är de mutesen så snabba att de bryr sig nästan inte. Morrow hinner inte röra sig med dit i tid. Och ett command center kommer ner helt gratis för Sunster. Det är faktiskt många command center som har gått ner i den här matchen. Hur många command center har han faktiskt kvar egentligen? Vi kan se 5 command centers just nu tror jag, eller om det är 4. Ja, det är som sagt, när man har så här lite SCVs, nu har man faktiskt 50 SCVs så det är inte jättelite, men om man skulle gå ner till de här vanliga liksom, numren på SCVs som man brukar ha i det här skedna matchen, vi är faktiskt 30 minuter in på Whirlwind, då brukar man inte se så mycket SCVs för Terran, det brukar istället vara mycket Orbital och mycket Mules, men ja, den här matchen har Sansa varit riktigt bra på att bli av med de här Orbital commandsen, så ja, vi ser Moro faktiskt bygga tillbaka väldigt mycket Orbitals, eller ja, command centers som man förmodligen kommer göra till Orbitals då. Vi har 5 stycken på gång samtidigt, så Moro vet att han måste ha scans, han måste ha mules. Och det är bra av Moro att faktiskt reagera till det här. Tar en lite lurig basis den här nere, längst ner till höger, och kommer antagligen bara droppa mules och försöka plocka hem så mycket mineraler som inte fick. Det är ett smart drag. Mulesen kan han slänga bort och bara lyfta och flyga iväg med command center, så det är ingen jättestor risk att plocka upp den här basen egentligen. Och han behöver, om han ska kunna få upp en bank i samma slags som Sunsters. Då kan vi se att vi har bara 3 ultras ut, annars är Sögning Bane i muta fortfarande. Har inte kunnat gå in i Festers heller än så länge, så Sunster har inte kunnat gå in i den här super late game kompositionen som man ofta vill, men det har ju i och för sig inte Morrow heller. Båda spelarna spelar faktiskt med väldigt hög APM. Vi har Morrow på 236 APM i snitt på den här 30 minuter långa matchen och Sunster ligger på 290, så ja, båda spelarna är väldigt aktiva. Men jag ser Morrow bara aktiv. Kommer in här. Fungal ska faktiskt ner och splitsen är inte perfekta för Morrow. Det ser ut som Ultrasen. Sörgningsen och Bales kommer tillräckligt. Sunster kommer ställa upp Morrows huvud där med och samtidigt till Mutesen för tredje basen. Morrow kommer plocka upp det. Frågan är om Sunster plockar upp det. Frågan är om Morrow kommer kunna deffa. Han har 2000 mineral i sin bank men kommer tillräckligt. Jag tror han kommer förlora en bas i alla fall. Vi har även Infestor som kommer till partiet nu, så vi får se ifall Morrow är med på det här. Ifall Morrow faktiskt inte vet att det finns Infestor på kartan, så kan det faktiskt tänkas att Morrow är mer uppklumpad än vad han borde vara. Och sen så kommer de här läskiga Fungal Growth och låser fast hela armén så att Banelings och Ultralisk kan connecta till Marinesen. Så vi får se ifall Morrow faktiskt lyckas identifiera att det är Infestors här. Så ja, det verkar som att Sunster vill försöka straffa den här basen. Morrow är redo, han har sina SCVs på hold position för att göra det svårare att attackera. Men ja, det verkar som att Banelings är lite för mycket för de här SCVsen och det här command centret. Och ja, jag tror att den här basen för Morrow eventuellt kommer gå ner. Bas går ner för Morrow, hans gamla trea har också gått ner. Men samtidigt så har den här basen lite högre ändå, vilket innebär att hans inkomst eller mineraler faktiskt är bättre än Sunster som bara minar från 2 baser just nu. Så Morrow är faktiskt inte alls ute här, även om hans bank är mindre. Så har ju Sunsters bank faktiskt också på att ta slut. Och den här basen uppe till vänster kommer också bli snipad av Morrow just nu. Så jag tror, alltså Morrow är inte alls ute här, han har fortfarande chansen att plocka hem det här. Sunster, han måste sätta ännu mer tryck tror jag. Jag tror att det börjar se väldigt svårt ut för Morrow att plocka hem det här. Vi ser att Morrows baser, även om han har basen nere i hörnet, så kolla på supplyen, kolla på banken, kolla på armén som Sunster sitter på. Det här är en armé som är väldigt svår att slå.
under allt detta som Ullran Pressomor har faktiskt haft i den här matchen, så han fortsatt vara aktiv. Han lyckades stöda basen uppe i hörnet för Sandster, men ja, jag tror att nu kommer Sandster faktiskt hitta den här basen nere i hörnet för Morrow också. När den basen går ner så tror jag att även många hopp för Morrow faller. Precis, det kan vara det sista versen för Morrow här om man förlorar den här basen, och det kommer man göra mycket söglings med. Adrena Glance med 3-3, de så läskiga. En infester med bara för moraliskt stöd med de här Ultras under Banelingsen också, så det är en läskig armé för Sandstedt som då kommer förlora 2 Ultras helt gratis här mot Morrows bioarmé. Vi ser samtidigt under all den här pressen sagt att Morrow fortsätter vara aktiv med drops. En till bas för Sandstedt får sätta livet till om inte metalliskarna är riktigt snabba här, men nej, det verkar som att Hatchin faktiskt kommer gå ner. Dock så är en av de här två medivaxen dödsdömda, och ja, det här är ju som sagt, det är en bra trade för Morrow bra med basen, men eftersom att han inte har någon vidare ekonomi så varje enhet han förlorar en enhet som han inte kan sätta tillbaka. Och Morrow fortsätter förlora enheten här, det ser ut som hans hela hans mainarmé kommer gå ner mot Banelings, mot Fungal, mot Sögnis, mot Ultra, så han har ett litet gäng marines kvar, men jag tror inte det kommer vara tillräckligt. Jag tror vi ser en Morrow som kämpar för sitt liv med 92 supply mot en maxad Sans, där det kan vara över för honom nu. Jag tycker att det som Morrow gör i den här matchen är egentligen inte dåligt. Han bara lyckas förlora sin ekonomi i matchen. Och sen, han gör många snygga drag. Han lyckas döda baser för Sandstedt. Vi ser faktiskt att Sandstedt inte har någon bank längre. Om Morrow hade haft sina baser, om han hade haft sin ekonomi, så hade det varit en helt annan match. Men i nuläget så, Morrow har liksom ingenting att falla tillbaka på. Han har inget att bygga tillbaka pengar att bygga tillbaka de här dropsen med som han förlorar, även fast han gör skada. Så jag tror att det är Sandstedt som faktiskt drar det längsta strået ändå, trots att det faktiskt är bra attacker av Morrow. Samtidigt så har vi inte sett Sans där mina speciellt mycket på senaste tiden. Baser har gått ner till höger och vänster, och just nu så har han bara en bas här till vänster, men resten av vänster är bara long distance miner från basen här nere. Så Morrow, ja, han har lyckats sätta väldigt mycket press, men det har inte varit tillräckligt. Sans där helt enkelt en följde Skelate Game Sörg, men som du sa, inga mineraler kvar i banken för honom. Jag tycker att gamet börjar bli på ett sätt lite komiskt. Jag är som spelare som sitter och kollar ganska mycket på minikartan, och hela matchen så känns det som att Morrow har bara försökt skicka ny bas på ny bas som flyger ner och försöker ta nästa bas, men Sans bara springer in och straffar den här basen. Så man sitter och kollar noga på den här minikartan, så ser man hur command center efter command center bara flyger ner och försöker liksom göra vad den kan, men ja, det verkar som att Sandstedt faktiskt har fått så pass mycket kontroll över den här matchen att det börjar bli, finnas, ja, nästan inga val snart som Morrow kommer kunna göra. Morrow sista hopp var det här marinesen. Om man kunde plockat upp den här basen i höger så hade det kunnat varit ett sista hopp, men det kommer bli uppställt av Ultrasen, Sörglingsen, Mutesen kommer plocka ut det över de här baserna som bara är uppe och flyger, och Morrow minar ingenting i nuläget. Han kommer behöva vinna med den här 40 supply, men där kommer GG Sandstedt blockar hem karten nummer 2. 38 minuter på Whirlwind. Vad säger du, Viper? Har vi en ny champion här i Sandstedt nästan i alla fall? Ja, det här är ju som sagt en Sandstedt som jag räknade med att se i de här matcherna. Jag trodde att Sandstedt skulle vara väldigt dominant och fortsätta imponera. Men ja, jag tror att vi kommer kanske se liknande game igen. Men jag måste säga att Morrow sätter upp en väldigt bra strid. Jag trodde att det skulle vara enklare för Sandstedt. Ändå, Sandstedt får verkligen försöka. Morrow är verkligen en svår motståndare, men vi ser hela tiden Sandstedt hela tiden tar liksom en lite bättre strid eller tar ett lite bättre beslut liksom. Och i det långa loppet, när vi väl kommer i det här 30-40 minuter, då ser vi att det är Sandstedt som dominerar kartan. Men Morrow liksom, han är med hela tiden, han gör bra drag, men han lyckas liksom inte hänga med i ekonomin. Till slut så bara finns det inga baser kvar för Morrow. Och ja, när man inte har pengar kan man inte bygga enheter. När man då förlorar sin enhet så, ja, då sitter Sandstedt där på sina 200 supply, medan Morrow, han går bara längre och längre ner, och till slut så är det faktiskt GG. Ja, jag tror kanske att, vad tror du om att när de väl har fått upp sin max där med båda två, så var det ju Sandstedt som tog övertaget i banken direkt. Tror du att Morrow, så fort han maxar ut, skulle kunna sätta press tillbaka på Sandstedt? Jag tycker att det känns lite som att det där Morrow försöker göra. Så fort han liksom börjar få sin stora armé så börjar han springa ut på kartan. Men jag tycker det känns som att Sandstedt, han vill att Morrow ska springa ut på kartan. Han är hela tiden redo med att sätta sina enheter på rätt position. Så jag vet inte, jag tycker det känns som att Sandstedt, om vi tänker på de här två matcherna, han har väl egentligen inte ens attackerat in i Morrow en enda gång. Det är alltid Morrow som är ute på kartan först. Innan det gör Sandstedt egentligen ingenting för att faktiskt slåss med Morrow. Han bara bygger på sin ekonomi, bygger sina enheter med, och väntar på att säga, ja, men Morrow, kom ut om du vill slåss, kom ut om du vill slåss, men vi slåss här ute, inte vid din bas. Och sen efter att den här striden väl händer, när Sandstedt väl hittar den här positionen han vill ha och han får lite övertag i matchen, då så slår han på liksom sådär. Och nu är det dags att attackera. Nu sätter vi press på den basen. Nu ser vi till att Morrow inte får någon ekonomi. Och det, är liksom, det känns som att det är det som är strategin för Sandstedt. Låt Morrow komma till mig. Jag tar ett övertag och sen så släpper jag det inte. Absolut. Vi har sett liknande bildsvårda spel med två första matcherna. Men i och med att det har gått bra för Sandstedt, så tror jag inte att han kommer försöka förändra sin gameplan som man har. Frågan är om Morrow känner sig så pass säker i det här late-gamet som vi ändå har gått för, att de vill fortsätta göra det. Eller om man har någonting speciellt planerat kanske just nu på Frost.
en inte helt horribel mech-karta, men kanske inte den bästa heller. Så mech tror jag faktiskt inte på, men om vi kanske får se en lite annan gameplan, bara kanske slänga ner sina baracker för engineering base till exempel, och på så sätt så kunna sätta mer tryck i början. Kanske öppna med en reaper och sätta tryck med sina reapers. Jag vet inte, men det känns som att Morrow kanske borde ändra på sin gameplan. Ja, jag vet inte riktigt exakt vad det är som saknas. Det känns som att Morrow har en överlag en ganska bra plan, men på något sätt så bara varje match så lyckas han att liksom falla efter lite, och sen så snöbollar det här liksom, den här lilla kanten som Sunster lyckas få, den bara blir större och större och större, och till slut så är det här övertaget så stort att det finns ingenting Morrow längre kan göra. Men liksom överlag så tycker jag inte det känns som att Morrow spelar dåligt, och samtidigt så som jag säger att Morrow kanske borde ta det lite lugnare med att ta de här positionerna som Sunster vill ha, så måste som sagt Terran-spelaren gå ut på kartan och göra saker, för annars kommer Sörgen sitta där och bygga sin jätteläskiga armé, så det är en sån här situation som är ganska svår. Men vi får se om man kommer att ta tillbaka det här på Frost, uppe till vänster. Låt Terran från Team Property, det är Morrow! Och nere i det vänstra hörnet här på Frost så har vi spelaren som än så länge dominerar i den här serien. Han leder 2-0. Ska han kunna stänga den här matchen med 3-0? Det är Sunster. Och vi ser ingen förändrad gameplan här från Morrow hittills, utan kommer att gå för ett command center först ytterligare en gång. Känner han antagligen att det är en bild som han är säker med? Vad säger du som spelare? Alltså om man har en bild som man känner sig säker med i en matchup, och sen har man förlorat den raka matchen med den, vill man förändra den då, eller hur mycket liksom balls krävs det för att stanna kvar vid den? Vad säger du? Det beror ju helt på lite hur man känner att man förlorade. Jag har en känsla av att Morrow i de här matcherna tycker att jag spelar egentligen inte dåligt, min bildorder är inte dålig. Jag gör bara misstag, som om jag inte gör de här misstagen så kommer jag kunna vinna med den här bildorden. Det här kan vara så att Morrow har prackat jättemycket med den här bilden och känner sig säker. Då vill man inte liksom bara för att man misslyckades två matcher i rad, om man fortfarande tror att det här borde funka om jag spelar som jag gör när jag övar. Då är det självklart att man ska fortsätta med det som man har övat på. För ja, man vill som sagt spela de bildorder som man har övat på, som man har förberett. För ja, man vill aldrig liksom göra någonting helt galet på en turnering utan att faktiskt ha övat innan. Om man inte, ja, kanske är TLO då. Kanske så är fallet. Men ingen scouting för någon spelare än så länge. Men vad tror du om det här? Alltså, det känns ju som någonting som ingen av dem gjorde i någon av matcherna. Det känns som någonting som båda kunde utnyttja faktiskt. Om Sunster skulle vilja sätta mycket tryck med Roaches, Zerglings och Banelings i början, så hade det kunnat vara fullt möjligt att Morrow inte rör sig utanför sin bas. Men samma sak från Morrows perspektiv, om man kanske ville gå för en snabb Reaper eller till och med en 11-11, så hade det också varit möjligt att Sunster inte scoutat. Vad tycker du om att ingen av spelarna utnyttjat det här? Jag tror att Morrow kanske är lite rädd för att just göra en 11-11. Dessutom med den här fyra spelarkarta, så det kanske är lite svårt att göra en 11-11 här. Men även om det är en tvåspelarkarta, så tror jag att Morrow kanske är lite rädd just med tanke på den bildorden som Sunster körde i första kartan. Så jag tror att Morrow kommer nog inte vilja göra någonting allt för galet, för jag tror att han tänker att Sunster är nog redo. Men ja, Sunster skulle jag faktiskt väldigt gärna vilja se slänga in något lite mera originellt, kanske försöka göra någon tidig attack med lite Roaches, lite Banelings eller bara Roaches, liksom sätta mycket press på Morrow. För som sagt, i båda matcherna vi har sett nu så har vi sett en väldigt girig Morrow. Han har skaffat tre snabba baser, han är ute tidigt med de här jeeparna i förra matchen på kartan, och ja, han vet inte riktigt vad som händer förrän de här jeeparna faktiskt är framme vid tredje basen för Sunster. Om Sunster istället hade sprungit en liten omväg med sina Roaches, så kunde det varit väldigt svårt för Morrow att försvara sig. Jag håller helt med där. Det känns som en girbild för Morrow, men den har funkat hittills. Bunkern blir klar precis när Zergling som kommer in, och det känns verkligen som Morrow har koll på vad som händer. I och med att han faktiskt, jag tror han såg en liten skymt i den där overlorden som Sunster pokade in med. Och i och med det så skulle jag tro att han kan avgöra vart Sunster befinner sig. Sen så får man också tänka att sätta sig in i Morrows situation. Han möter Sunster som dominerade mot både Torsin och Show i förra kvalet. Han gjorde inte så mycket konstiga saker där. Han är inte känd för att göra liksom jättemycket konstiga builds mot Terran i allmänhet heller. Så ja, jag skulle säga att det är nästan ganska smart av Morrow att spela på det sättet som han gör. Jag hade förmodligen gjort samma sak i hans position. Varit väldigt greedy för, ja, som sagt, Sunster är inte en sån spelare som försöker straffa det här. Och, ja, det är någonting som faktiskt straffar Sunster egentligen. Att han inte tar de möjligheterna. Men ja, Sunster är bekväm med det här med att mackra upp, och det har uppenbarligen funkat väldigt bra i de första två matcherna, så jag kan inte klandra honom heller för att faktiskt fortsätta göra exakt samma sak. Precis, där har vi det tredje command-centret och det tredje hatchet via en liknande timing, så båda spelarna kommer komma upp på sina tre arbetar
producerande byggnader ungefär samtidigt och det kommer pumpa ut arbetare. Vi har 4 Queensburget för Sunster och faktiskt inte Queen 5 och 6 Burgen så länge, så kanske inte lika läskig Creepsred som prioriterar den här matchen. Möjligt i så fall att de vill ta tidigare gas och så får de gå in i en snabbare lair. Ja, precis. Så, ja, vi får kolla lite här vad som händer, men den här tredje basen ser någorlunda lika ut som i förra matchen, så ja, jag tror att vi kommer ha en match som ser kanske likadan ut, kanske som match 1 och match 2. Men ja, vi ser första jeeparna för Morrow här, var ute på kartan, vill mucka lite med creepen, få kontroll. Och ja, som sagt, Morrow vet ju faktiskt inte så jättemycket vad som händer just nu. Han såg precis tredje basen och ser att ja, men det här är ungefär samma sak som förra matchen. Så nu i Morrows huvud så vet vi exakt, han vet exakt vad han ska göra. Det gäller bara att göra det på rätt sätt. Absolut, skickar ut sina marines på kartan, det faktiskt såg Sunsters offensiva placering av sina overlords, så kommer kanske försöka zona ut sörgningen med hjälp av jeeparna och sen plocka ner overlordsen med de här marinesen. Så det kan vara ett smart spel för dem, och få en gratis overlord är aldrig fel, men det kommer nog inte påverka Sunsters bild allt för mycket. Nu ser vi att båda spelarna är mer med uppgraderingarna. 1-1 påbörjas så snart de bara kan för båda spelarna. Det kommer vara så viktigt, jag vet att jag kanske tjatar om det, men alltså marines och sörgningen är båda enheter som blir så mycket bättre med uppgraderingar. Ja, precis. Vi ser Morrow vara lite aggressiv här, även med sina marines, men ja, det är ingen attack som han har tänkt att fullfölja till jättemycket, så han springer faktiskt tillbaka med marinesen, vill inte förlora dem. Men hans jeeparna å andra sidan är helt okej ute på kartan, de är snabba, kan springa ifrån ifall faran är nära. Men någonting som jag skulle vilja poängtera lite i den här matchen är att för det första, Morrow väljer att expandera mot Sörgen. Det här indikerar att Morrow kommer vilja vara aggressiv väldigt snart. För ja, som sagt, om man attackerar så försvarar han fortfarande med sin rallypoint, sin tredje bas. Så ja, just den aggressiva tredje basen säger ganska mycket om hur Morrow tänker spela nu kommande delen av matchen. Sen en annan sak som är väldigt viktigt att notera just med den här kartan, det är att till skillnad mot Whirlwind nu så har Morrow ett ganska bra ställe att attackera ifrån. Han kan attackera ifrån på vänstersidan av kartan mot Sunster, och då är det mycket svårare för Sunster att faktiskt göra så här stora fina flankar som på Whirlwind, för nu spånar spelarna mycket närmare varandra och som sagt, tredje basen är mycket enklare att försvara samtidigt som man attackerar. Så kartan är lite bättre skulle jag säga än Whirlwind för Morrow. Jag håller helt med där, så att ha den här lilla tunna gången som man kan gå igenom, en smala gången kanske man säger, där Sögen inte kan gå runt och plocka upp det. Det kan vara bra, speciellt med sina Widowmines kan zona väldigt bra. Tredje basen är upp här, mjula på varje tönans dröm och bara komma in en ny färsk mineral in och bara klicka på E, klicka på mineralpatchen och bara hova in mineralerna med mjulsen. De är riktigt sköna faktiskt. Skulle gärna vilja se Morrow faktiskt identifiera att det är så mycket creeper på vänstersidan av kartan nu också, för han kan eventuellt vilja pusha där så småningom. I nuläget så vet han faktiskt inte det, även om man kanske kan gissa det, men som sagt, det finns ingenting där som försvarar creepen i nuläget, och det är bara 2 creeptummer som har suttit där och lekt hela tiden, och ja, Sunster är perfekt varje gång med att försöka fortsätta expandera den här creepen, så creepen är så långt den bara skulle kunna vara nu. Men ja, jag skulle vilja se Morrow faktiskt försöka göra någonting åt det här, för ja, creepen är starkt, det ställer till mycket problem när man vill pusha. Här kommer kanske lite gage, jeepar, miner och marines för Morrow, lite Banelings, Sörgings och Queens för Sunster, men det kommer inte vara tillräckligt, och Widowmines gjorde faktiskt en hel del där. Morrow så lite trycker, men samtidigt i Morrows tredje bas är det riktigt Sörgling party, de bara plockar upp SVs och äter upp dem en efter en. Morrow försöker gå tillbaka med sina marines som har steam klart, men det här var riktigt snyggt av Sunster som verkligen utnyttjar den här motattacksvägen som man kan använda. Ja, och det var som sagt mycket arbete att sätta livet till där. Jag trodde att det här skulle vara en mycket enklare karta för honom att försvara som en Sörgling, men ja, det visade sig att Morrow kanske också kände sig väldigt säker, och istället hade han ingenting som kunde försvara. Och ja, när det kommer 20-25 Sörgling så SCV-sen är nakna, ja, då blir det inte en fin historia efteråt. Brukar inte bli så bra då. 5 kills där för en Widowmines, plockar upp en hel Banelings. Bra spelat av Morrow här som faktiskt pushar ut det kaxet här, så har sina marines, mines. Där förlorar han sina jeepar som faktiskt var en viktig del av armén, men kommer ändå plocka upp där. Sunster fortsätter göra smarta counterattacks med Sörgnings i Morrows tredje bas, men han har marines som bunkersna redo. Frågan är om Morrow kommer våga gå ut på creep här med 12 mutas på väg. Återigen har vi Sörglings i tredje basen för Morrow. Flera SCVs för att sätta livet till. Och, ja, vi ser en ganska stor ekonomisk fördel i nuläget för Sunster med 70 drones mot 54 SCVs. Det är inte så dåligt som det skulle kunna vara, men samtidigt man vill ha så mycket ekonomi som möjligt. Vi ser även att det är ingen gas i nuläget på tredje basen för Morrow. Så, ja, vi vill nog se Morrow fortsätta pressa mycket med marines och med minor och faktiskt försöka få någonting att hända i den här matchen. Ingen syn av ett fjärde command-center än så nu, utan Morrow vill verkligen bara pusha ut och sätta tryck på Sunster här med marines och mines. Och det är nog helt enkelt rätt val, han kan inte låta Sunster komma upp i det late-gamet som han har gjort 2 gånger i rad. Försöker sätta ett pressa på Sunster, så blir det fjärde bas, och det kan man kanske funka med. Samtidigt mutas och Sörgling i Morrows trea kommer tvingas att lyfta upp command-centret, och Sunster spelar så aggressivt här.
Här har vi sagt de här trademark-mutaliskerna för Sunster. Men den här gången så var Morrow inte riktigt redo på att mutaliskerna faktiskt var ute på kartan. De är lite tidigare tror jag än förra matchen. Ja, och det resulterar i att den här tredje basen får flyga iväg. Och Morrow väljer att... GG! Vilken cross av Sunster! 3-0 mot Morrow. Jag hade inte förväntat mig så tidigt GG, men Sunster visade verkligen där. Han kan sätta tryck på alla delar av kartan samtidigt och tar välförtjänt hemsegen mot Morrow. Mina damer och herrar, tredje plats i Svenska e-sportcupen 2013. Fnatic Sunster. Ja, vad säger du Viper? Hur många Viper-poäng får hans bild i den här matchen? Ja, jag är så förvånad att det var GG så tidigt. Ja, men Morrow gick ner med sin armé och gick kanske för lite av en base raid kan man nästan säga, i och med att han försökte plocka ut basen nere samtidigt som han går upp sin trea. Men ja, det hjälpte helt enkelt inte Sunster städa upp attacken hur enkelt som helst. Då kom sen in med Lynx och Mutas och bara städade upp Morrows tredje bas. Hur enkelt som helst ska jag inte säga, men han får, det var säkert det kräver väldigt mycket skicklighet där, men han får oss enkelt ut ändå. Och Sunster med det plockar den tredje platsmatchen. Vi kommer snart att gå över till intervju med honom och efter det kommer vi kolla in finalen.